Hej, hallå allesammans. Det här är Johan. Och välkomna till mer Feed the Beast. The Beast. Min hals känns aningen bättre idag. Så jag hoppas kunna göra detta aningen mer... varför sätts hela den tiden den på? Bort! Dumma partiklar. Eller är den på F9? Nej, den är på F9. Sätter den på F4. Bort. Nej, bort. Så. Och vi har skaffat en blast för nyss, det vet ni. Och här är lite steel jag har från den. Om det skulle kunna göra en sån här turbine blade. Så lite turbine discs. Och så hade vi kunnat börja generera en massa ström. Med vår boiler. Men grejen är... hur vi ska få bränsle till den. Och... jag hade ju... Eller jag har... jag visste inte att man kunde placera dem där. Jag har ju en massa trä. Eller denna kan ju generera trä. Men jag kan inte göra det till ett automatiskt system. Jag har försökt. Men det blir så fruktansvärt komplicerat. Så jag vet inte riktigt vad jag ska ta mig till. Jag hoppas att Red Power kommer strax. Så vi kan sätta igång med den här. För det skulle jag verkligen behöva göra. Men sen kommer jag tänka på. Typ en solar panel. Då fattar jag att du kommer ju behöva någon slags... Du kan ju ha massor av såna här jättekonstiga saker nu. Men du kommer ju behöva silicon cells. Då tänkte jag, industrial centrifuge. Och så tänkte jag, okej, vi tar någonting som redstone verkar du få jättemycket då. Okej, hur mycket är ju det? 110 000. Okej, vad har vi i vår batbox här borta? 40. Så inte ens med liksom en batbox hade vi kunnat klara av det. Så detta kommer bli svårt. Ifall vi inte har... ja. Så... jag vet inte. Jag menar, jag skulle ju kunna... Alltså, jag har ju en massa. Och verkligen en massa... Massa fuel. Jag är faktiskt aningen sugen på att testa. Så jag tänkte, what the heck. Någon gång måste jag vara den första gången. Så jag tänkte att vi ska sätta upp en turbine. Jag vet inte ifall vi kommer in allt idag. Vi ska sätta upp en steam turbine. Och detta kommer bli wowza. Det var... Nej, vänta. Ja, just det. Sen så behöver en sån där. Ja, det var mycket, mycket dyrare än vad jag trodde. Verkar som att jag kommer behöva lägga in en hel del mer iron. Här. Det här är charcoal. Det borde inte ligga där. Oj, sorry. Och jag vet att det har inte kommit jättemycket såna här på sistone. Jag har varit sjuk och det är därför. Men... jag har hört en hel del. Jag har hört till och med att det kommer för många såna här avsnitt. Är det sant? Kommer de här för många? Är det för många per dag? Jag vet att innan ville ni ha längre avsnitt. Så då försökte jag göra de här lite längre. Men ja. Ni får gärna ge mig lite feedback. Och det kommer mer info om det sen. Men... ja, så vi kommer behöva 6 stycken turbine housings. Så detta kommer betyda att vi kommer behöva... vad blir det? Oh shit. Det betyder att vi kommer behöva en hel del steel plates. Betyder att vi behöver... så det är 2 stycken, så vi kommer behöva 12 styckna... Men vi kommer få... Så jag kommer ta med mig 18 stycken sådana här
Eller jo, 18. Och resten kan jag göra till steel blocks. Ooh, Jesus. Och jag tror jag ska ta med mig, nu behöver jag inte de här helt superladdade längre. Och jag vet inte, gillar ni byggavsnitt? I så fall skulle jag knyta på såna. Jag är väldigt osäker ifall ni kollar på den här serien för mods, eller ifall ni skulle kunna tänka er se lite bil byggavsnitt och så. Ni får gärna säga till om det. Så ska vi se. Samme. Är det med steel? Kajunk. Junk. Så. Nu kommer det vara laddat. Jag har faktiskt gjort en liten, jag vet inte vad man ska kalla, men jag har gjort en liten datorshop här. Och tanken med detta är att här har jag gjort tack, jag tror det är David som har inte. Jag gjorde ett tunnelprogram för att det gräver tunnlar. Det gräver 3x3 tunnlar. Det jag skulle faktiskt, det var några som sa att de ville se programmering. Så jag skulle kunna visa er hur man liksom hur jag har kodat det. Så där, och sen så kommer vi behöva lite kol i den här. Var är all kol? Någon har tagit all kol. Är det någon som har tagit allt här? För att David har blivit bestulen. Det var ju synd. Ah, ja, jag är strax tillbaka. Okidok, så jag skulle kunna visa er på ett exempel här borta. Så det är en disk drive här. Så här har jag 3x3. Och då så kommer det upp hur lång tunnel. Så vi säger en 3 lång. Då står det den nuvarande fuel leveln och det, hur det, vilken fuel level den kommer ha efteråt. Och sen så gräver den. En 3x3 och den visar till och med hur många gånger den har grävt och hur mycket den har kvar. Och detta uppdateras hela tiden. Som ni kan se här snart. Plupp. Och sen så digging done. Inte särskilt jättesvårt. Men jag kan visa hur du gjort. Så jag har gjort en function här. Som jag kallar för 3x3. Och den här kommer då gräva ut ett 3x3 lager. Så det är dig forward, dig up, dig up, dig up, dig up, turn right, dig, dig forward, dig up, dig down, dig. Och så går det så här. Och så end. Och sen här börjar programmet. Term clear, term set cursor position. Och så frågar den hur lång tunnel. Och sen så här har jag den här input read. Det här är bara, jag tänker inte förklara, det här är ingen nybörjartutorial som tar vad det är man skriver in. Och sen så har jag satt en input 2 som är lika med input. Och sen så input 3 som är lika med 0. Sen så har vi fuel 1 och den är lika med turtle.getFuelLevel. Det betyder att vad fuel leveln är lika lagras i variabeln fuel 1. Och sen så local expected fuel level. Då har jag räknat att det tar 7 fuel för varje lager. Så sen tar du bara 7 gånger input för att få det. Och sen så tar du det minus expected fuel level. Och så får du expected fuel level. Och sen så ifall den är mer än vad du har, då så står det att du har
inte tillräckligt mycket fuel. Ifall ni fattar att ifall du har mer än ifall den kommer dra, det här är mycket den kommer dra. Ifall det är mer än vad du har, då så ska den göra så här. Då säger den att du inte har det. Och annars så går den igenom och säger det här. Och sen så för att gräva så gör jag bara en lätt liten for loop. Och så gör en sån här dig. Och sen så skriver den input. Det här är bara hur många den har kvar att gräva, hur mycket den har grävt. Ifall ni har hängt med så tror jag ni borde fatta vad det här är. Annars kan vi gå tillbaka och kolla. Och sen så skriver de bara hur många lager den har grävt och så. Och sen så uppdateras det varje gång en loop körs ju, så blir det term clear och skriver den upp det igen. Och sen så digging done. När den här for loopen är kvar, klar, så går de vidare till nästa steg i koden. Vilket är det här. Och sen så är den klar. Och det var det. Jag är hemsk på att förklara. Så jag ber om ursäkt. För det. Men nu ska vi se hur mycket sånt här vi har lyckats få. 6. Jag hade räckt till 2 stycken. Jag för mig att vi behöver kanske 6 stycken. Ja. Vi ser. Där har vi dem. Just det, vi har inga fuel. Kan man köra det som fuel? Det kan man. Okej, bra. Då är jag strax tillbaka. Så någonting skumt har hänt och jag kan nu inte logga in på servern. Så jag antar att detta kommer att vara slut på detta avsnittet. Och ja, jag testar starta om, jag testar starta om servern och allting. Ja. Jag vet inte vad mer jag ska göra, så det blir väl ett kort avsnitt idag, tyvärr. Jag ska försöka få få lite mer stil tills nästa gång, och så ses vi då. Hejdå.